har gjort ihop en enorm insats. Och jag har sett er. Jag har sett alla er som är i det här rummet, alla ni som tittar ifrån valvakor runt om i hela landet. Jag har sett era morgonkampanjer, jag har sett alla dörrknackningskampanjer. Jag har sett hur ni har valt att möta väljarna i den här valrörelsen. Möta den verkligheten som de befinner sig i och svara på deras frågor. Och jag är så otroligt, otroligt stolt över att ha gjort detta tillsammans med er. Vi har verkligen väckt den där KD-rebellen till liv. Hörrni, jag hade inte kunnat göra detta utan er. Men jag hade inte kunnat göra detta utan min familj. Min fantastiska mamma och pappa, Helena och Truls, som alltid har vågat tro på mig och stötta mig i alla lägen. Mina fantastiska svärföräldrar, Magnus och Tina, som har stöttat oss i det här. Och min älskade Niklas, vart är du någonstans? Yeah!